Idag har jag gett besked om storleken på vårändringsbudgeten. Det är 16,8 miljarder i satsningar och investeringar. När vi nu ser att inflationen är på väg ner, den närmar sig målet även om vi inte är i målen, så finns det möjligheter för finanspolitiken att växla över och till mer traditionell konjunkturpolitik. Och därför gör vi de här satsningarna. Det handlar om sjukvården, det handlar om att stötta hushåll, det handlar om säkerhet och trygghet, men också om jobben.